Hej på er, välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa allt det här ifrån Shein. Jag har nyligen gjort en boho haul och jag beställde de här samtidigt, de kom ungefär samtidigt. Och den spelade in igår, det är säkert en liten sväng sedan ni såg den. Så, jag vill bara säga samma saker som jag sa i den videon. Jag ber om ursäkt att dräkten låter. Jag ska försöka redigera bort den så att den inte stör alldeles för mycket. Jag vet också att min brun utan sol är ganska dålig, speciellt på mina ben. Och jag ska skrubba bort allting idag tänkte jag och göra om det. Men så att ni vet i alla fall så är den inte så vacker, så inga kommentarer om det. Men jag tänker helt enkelt att vi ska inte skjuta upp det här mer, utan vi ska testa alla de här grejerna från Shein. Och det är mest klänningar och byxdressar. Så nu kör vi. Okej, det här är alltså plagg nummer ett. Den här kostade bara runt 50 spänn. Jag vill ha en färgglad lite så. Den här är 3XL. Och ärligt talat så är det här mer som kanske en vanlig XL på Lindex eller Kappahl eller så. Den är ganska snabb, framförallt så är jag lite besviken för att den är ganska kort. Nu har jag på cykelbyxor, jag ska hämta det. För att jag insåg att jag kommer behöva det i den här videon, men jag tycker definitivt om den. Den är jättemjuk och följsam, den känns inte alls plastig utan bara väldigt bomullig. Som typ en vanlig t-shirt. Sitter väldigt skönt, jag tänker typ lite till en cool väska lite så. Alltså jag kommer definitivt använda den här tror jag. Alternativt om jag helt enkelt bara drar upp den liksom, använder den som en tröja eller en svart kjol till eller någonting. Jag får se, men jag gillar tyget, jag gillar färgerna. Jag gillar den, som sagt, jag hade önskat att den var lite slappare, alltså lite längre liksom. Att den inte satt så snävt hela vägen, men I like it. Okej, det här är en klänning. Den här är i ett sånt här plastigt tyg, alltså lite baddräktstyg. Men jag gillar den, jag älskar längden. Den går precis till knän, den här kan jag lätt ta utan någonting till. Den är cool, den är skön. Jag gillar den jättemycket, jag tror inte heller att den här kostar speciellt mycket. Samma sak här, 3XL, jag tror att jag har valt det ungefär i typ allting. Jättegod i storleken, perfekt. Tänkte den här, om ni såg min boho haul så köpte jag typ en vit vad heter det, sån här typ magväska. Tänkte den till, kanske ett skärp, ett par coola boots eller sneakers till. Jag älskar den här är jättefin. Jätte mysig verkligen. Och den är, jag tror inte att ni ser det, men här framme så är den liksom lite längre. Och sen på kanterna så går den upp lite grann, så den går liksom i ett lite vågmönster, och det tycker jag verkligen om. Jag tycker det blir jättefint. Åh, den här gillade jag jättemycket, den här kommer jag använda supermycket, det vet jag redan nu. Ja, den här som ni ser får jag inte ens på mig. Ja, synd, den var ganska fin, färgen var väldigt fin. Men, alltså jag får inte ens nästan på den. Problemet tror jag inte egentligen är storleken. Problemet är att den är väldigt, väldigt kort på överdelen. Och jag tror inte att jag har en lång överkropp, men jag har i alla fall inte en kort överkropp. Så, I can't use that. Åh, vad besviken är att den här är för liten. Den här kommer jag nog behöva beställa. Kolla, jag kan inte knäppa den. Och den är också väldigt, väldigt kort. Jag vet inte riktigt hur jag ska visa er. Men, ja, synd. Den sitter jättesnävt liksom vid, vet inte hur ni ska se, vid här hela skärten. Det här är nog tyvärr bara en storleksfråga. Hade jag haft den här i en storlek större så hade den antagligen varit jättefin. Alltså gud vad synd, för den här var jättefin, superfackert tyg, super allting, kändes jättebra. But I am too fat. Eller så är den för liten, oklart. Jag älskar det här annars. Sutton! Perkele, två i rad nu som gick åt helvete, två som jag hade verkligen sett fram emot mycket. Så det var ju tråkigt, tycker jag. Mycket tråkigt. Next, givetvis hade jag haft en sån BH som inte har band här. Men jag har återigen inte plockat fram, jag hade ett sånt tillfälle förra videon också, så de får ni tänka bort då. Samma sak här som den första, att den är, alltså ganska snäv, den är inte obekväm på något vis. Alltså den är väldigt, väldigt skön, ganska tunt tyg. Jag gillar längden bara lite bättre, de hade den här extra 2-3 cm som gör att jag liksom kan böja mig ner utan att visa hela härligheten. Så den här gillade jag jättemycket, kommer definitivt att använda. Älskar ju färg och så somrig verkligen. Så den här kommer jag använda, jag vet inte vad jag ska säga. Den är som sagt ganska tunn i tyget, men det är mycket liksom. Den sitter ju inte tajt och obekvämt, utan den är väldigt bekväm och väldigt färgglad. Which I like, mycket. Okej, det här är då nästa då, och det här är en lång kjol. Alltså den är lång, den är hela vägen i tanklarna. I det här
tyg som jag brukar prata om, som är ganska typiskt sån här lite billigare kedjor. Det är lite räfflat bomullstyg typ. Jättehärliga armar, jag gillar den. Den har en luva som jag tycker är ganska cool. Jag kan vara cool, ni vet. Okej, inte så cool kanske, men jättefin. Den här tänker jag definitivt ett skärp i midjan. Du vet, dra upp den. Vill man nu på sommaren, om jag skulle vilja ha den, du vet, om kvällen, så skulle jag till och med kunna knyta den längst ner så att den blir lite högre upp allting. Den är lite stor, jag hade lätt kunnat ta en storlek mindre. Det är det här som är lite konstigt eller så här jobbigt tycker jag med chin eller boho och så. Att 3XL kan vara så stor skillnad liksom. Om ni hänger med på vad jag menar. Men jättefin, jag gillar ju verkligen det här. Jag har ju verkligen börjat gilla det här med att man ser lite tuff ut liksom. Jag vill gärna se lite tuff ut, jag gillar den här jättemycket. Superfin, och som sagt, bara jag får markera min midja här lite, så skulle jag tycka jättebra om den här. För den är liksom, den är ganska mycket större än vad jag är liksom. Så jag hade gärna velat markera upp den lite. Men jättefin, den här gillar jag jättemycket. Den här tror jag att jag kommer använda lika mycket som den första så här. Skjortklänningen, eller vad heter det, hoodieklänningen som jag köpte ifrån Shein. Den har jag använt så himla mycket. Så, jag gillar den. Åh, älskar den här, jag älskar den här, jag älskar den här. Det är jätteskönt, mjukt, följsamt tyg. Inte alls plastigt utan verkligen t-shirtigt. Den är ganska lång, men den går ungefär till halva mina vader. Lite svårt att visa, men ungefär halva vaderna. Jättebekväm, sitter inte tight någonstans. Den här älskar jag. Hade jag vetat att jag skulle tycka om den här så mycket så hade jag beställt den här i 17 färger till typ. Så himla fin. Älskar den. Också det här är 3XL. I love it. Den här kommer jag ha på mig så mycket. Det här är min grej. Jag älskar den här. Också, jag hade jättegärna haft ett skärp eller en cool väska eller en hatt till den här kanske. I love it. Den här är så fin. Superbekväm. I love it. I love it, I love it, I love it. En hatt alltså till den här. Okej, så shortsen har är också från Shein, men vi börjar med den här toppen. Superfin. Wow, vad fin. Alltså, jag älskar ju blått, speciellt så här klarblått. Jag hade önskat att den här knäppknappen här, att den hade suttit en millimeter till upp. Men jag tror att jag kan fixa till det bara genom hur jag drar den. Jättefin. Det här är mitt favoritplagg från hela haulen. Shortsen är ett set, så jag ska gå och hämta en neutral tröja så ska jag visa er hela setet. Men jättefina shorts också. Men jag ska prata om setet ihop, men den här toppen alltså. Den är toppen. Alltså wow, jag älskar de här färgerna. Då är det alltså, toppen är från tidigare, det är bara en vanlig t-shirt. Det här är alltså då shorts och matchande kimono typ, eller vad man ska säga. Och wow, det här är precis vad jag gillar. Jag gillar mycket mönster, mycket färg, mycket allting. Jag tycker att det här är så fint. Jättebekväma, välsydda, välpassande. Shortsen är jättesköna. Jag får inte värsta camel toe-grejen. De är långa nog att jag inte får skav mellan låren. Åh, det här måste jag beställa i en färg till, känner jag. Det här var perfekt, precis vad jag ville ha. Jag har en topp kvar, men den är, jag vet inte om vi har några kläder här som jag kan visa er som det är en väldigt, väldigt hög, alltså det är en väldigt kroppad topp. Men jag testar och ser hur det ser ut, så ska vi se hur det känns. Men de här var så bra. Okej, så jag drog bara upp mina cykelbyxor, för jag hade nog använt någonting väldigt högt så här, så att det bara hade visat lite. Då hade jag nog gillat den här. Den är på gränsen lite för konstig här liksom, alltså det är spännband så att jag kommer i den ordentligt, men den sitter lite småkonstigt. Men jag måste nog testa den här med en annan typ av BH typ, alltså det här är en väldigt så här tunn, ovärderad BH bara som jag gillar att ha när jag är hemma. Och jag hade nog använt någonting lite mer pushigt så att det hade blivit lite mer effekt, och sen då gärna inte haft banden då, eller dragit ner banden så att det blir, ni vet, den här effekten som den ska ha liksom. Men jag ogillar den inte på baksidan. Jag har bara dragit ner shortsen lite så att det svarta syns. På baksidan liksom så går det nedanför de här valkarna som är på sidan, vilket jag tycker om, inte för utseendets skull, utan för att jag kan få lite ont där ibland tycker jag, om de liksom inte sitter inne ordentligt. Och jag tycker att den här ändå ger mig lite chans, du vet, en kimono till kanske, eller någonting liksom, och ett par höga byxor ordentligt så tror jag att jag skulle tycka om dem faktiskt. Jag menar typ de här hade ju varit jättefina till, om ni tänker, det här ser väl inte riktigt klokt ut nu, jag drog bara upp dem här och inte tittat, men tänk typ så här liksom. I think I like it, alltså jag vet inte, jag kom i den,
Jag vet inte om jag kommer använda den, för jag vet inte riktigt hur jag kommer använda den. Men jag tycker inte illa om den. Jag ska testa den direkt efteråt det här nu med en mer sån BH liksom. Jag har inte så jättemycket bröst liksom. Så jag behöver nog en BH tror jag som är mer så här liksom. Men ja. Ja, skulle funka med de här shortsen med. De gick faktiskt och drar upp jättemycket. Det var ju faktiskt inte jättefult. I like it. Så ja, det här var allting för dagens video. Väldigt blomma kompott. Två stycken som jag verkligen ser fram emot då. Den blåa byxdressen och den svarta med armarna som jag är jättebesviken att jag inte kunde ha. Men resten är jättekul. Det kommer vara jättemycket som jag kommer använda. Hoppas att du tyckte den här videon var rolig. Glöm inte bort att prenumerera om ni vill se mer smink, skönhet eller bara helt enkelt lite kläder. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!